du bjöd ju verkligen idag på riktigt goda räddningar. Vad säger du själv om detta? Jag tyckte det gick jättebra och det var verkligen kul att bli matchförsvarare. Ja. Alla kämpade verkligen jättebra idag, så det är kul. Tjejerna ställde upp för dig och försvarade målet. Ja, verkligen. Alla täckte jättemycket skott idag, så det känns bra. Men det var lite svettigt ett tag. Ja, jag vet inte vad som hände, men det gick bra i alla fall. Vi vann. Jättekul. Ja. Så publiken då uppe märkte jag att de var väldigt nervösa där. För ett tag så haglade det riktigt på dig. Ja, nej, men det känns bra. Det känns jättebra. Jag får gratulera dig, Lorella. Tack så jättemycket. Du är bäst.